Jag gick in på Canal Gratis hemsida och beställde hem ett sånt här, ett nybörjarsätt för abborre. Och då ingår det spö, rulle och redan påspolad lina samt lite beten. Så vi ska se hur bra det här fungerar för att fånga abborre i den här ån som är bakom mig. När spöet kom hem så såg det ut så här. Rullen och det satt inte ihop, så vi ska börja med att sätta ihop spöet med rullen. Först bara tar jag bort det här gummiband, jag klipper bort det är lättare. Och sen så ska jag montera den här överdelen på underdelen. Och så är det viktigt att kolla här så spöringarna är raka. Så den ska vara i linje med den, och det är det. Och det här sättet är till för abborre. Så det kommer med en 2500 storlek rulle. Här ser ni att veven inte riktigt sitter ihop. Så då tar man bara och vevar framåt tills den vevar in i sig själv. Nej, det ska jag med. Så gör man inte. Det gör man på vissa rullar. Den här får man skruva här på. Och sen ska man skruva fast rullen på spöet. Först trär jag igenom den där. Här nere så skruvar man bara tills det tar stopp. Som ni ser här kan man både veva framåt och bakom den här rullen. Och det vill man inte kunna göra. Så då borde det finnas någon knapp där, ja, som man ska vrida på till vänster här. Och nu är det då viktigt att fälla över bygeln så att linan kommer så här innan man börjar träden. För annars går det inte att kasta. Längst ut på linan så vill man ha en tafs innan man sätter på betet. Och det är dels för att det kan ju komma en gädda hugga. När jag fiskar abborre så tycker jag man har hård broms på. Som ni ser här så är den jättelös. Så då tar man bara och skruvar åt bromsen på den övre här. Ja, men det där blir nog ändå ganska lagom om man skulle få en gädda som rusar på direkten. I sättet så ingår det 2 olika sorters drag. Det ingår jiggar som är väldigt lättfiskade och en sån här hedlig gammal spinnare som också är väldigt lättfiskad. Till de här jiggarna så ingår det också ett paket jiggskallar, 10 gram. Och den där Monkey Bruten som du ser här, som jiggarna som medföljer, har jag och Edvin haft superbra fiske på tidigare. Titta bara på de här. Så det här betet är jag säker på att det kommer leverera. Jag är här nu på hösten. Och på hösten så är det väldigt kallt i vattnet. Och då ska man fiska sakta, oftast jäms med botten. Men sådana här hedliga reflexspinnare är väldigt roligt att fiska med. Däremot så kanske det är för kallt i vattnet för att det ska fungera. Men jag tänker att jag börjar med det här och testar. Vem vet, om jag fiskar supersakta nära botten kanske det fungerar ändå. Det här kommer bli så spännande att se om det fungerar. För vem har inte fått en abborre på en sån här helgammal reflexspinnare? Här så fungerar det så att man tar bara den här öglan på den, sätter på den där lilla saken som sticker ut och sen så vrider man ett halvt varv så sitter betet på. Önskar mig lycka till. Får vi se om den här utrustningen kan leverera och de här betena. Om jag ska vara ärlig så känns den här utrustningen faktiskt riktigt prisvärt. Ett helt set för 899 kronor där allting ingår. Förutom möjligtvis en tång då. Oh! Ja! Såg ni? Högg precis framför fötterna. Han inte göra många kast. Undrar om det var en abborre eller om det var en gädda. Hoppas vi att den hugger igen. Där, nej, den högg. Tar vi ett litet kast här. Så vad är det för någonting? Där sitter jag fast. Det är typiskt alltså. När man sitter fast så här så kan det ibland vara bra att gå på andra sidan. Då kanske man kommer loss lättare. Brukar kunna göra det i alla fall. Där, ja, loss. Av erfarenhet så vet jag att det inte är många nybörjarfiskare som kör så här sent på hösten när det är kallt ute. Och det tycker jag är riktigt synd. För visst, du har ju bra fisk under sommaren när det är varmt. Men det är nu på hösten och när det är kallt ute på våren som jag tycker du får de allra största fiskarna. Och en av anledningarna tror jag, det är för att det är just kallt ute. Folk vill inte vara ute och fiska när de fryser utan de vill ha varmt och skönt. Men om du har rätt kläder så tycker jag att det fungerar bra ändå. Och den här videon, det är ett betalt samarbete med Revolution Race. Och det här stället som jag har just nu, det är ett Cyclone Rescue Jacket och Cyclone Rescue Pants. Och det som jag tycker är bra med just det här stället, det är att det fungerar i så många olika vädersituationer. Beroende på hur varmt eller kallt det är ute så tar man på sig olika mycket kläder här under. Dessutom kan du öppna den här fickan som vädrar ut om det skulle bli riktigt varmt. Men ibland på hösten så regnar det. Ja, då är det här stället, det är vind- och vattentätt. Så ni är intresserade av det här stället kan du gå in på Revolution Race hemsida. Och där så har vi faktiskt en rabattkod på 15%. Men den här rabatten, den håller bara 5 dagar efter den här videon släpps. Så se till att skynda er. Här var det bara den här fisken som vill hugga nära land. Så då tar jag bit istället. Jag tycker inte om att stå för länge på samma plats.
Så bara ta och flytta några meter här och så se om det är någon firre hemma här istället. Och sen är det bra att kasta nära träd, men inte i träd för då blir det jobbigt. Den här platsen vet jag brukar vara het, så vi får se om jag ens kommer ut hit till att börja med. Nej, det gjorde jag inte. Nej, det var inte bra. Kanske få gå runt här då. Se om jag kan komma ut dit. Det brukar vara bra att kasta jäms med den där kanten. Inte optimalt, men det får väl duga. Som jag trodde så var spinnare ingen höjdare så här sent på hösten när det är kallt i vattnet. Dessutom så råkade jag kanske sätta den här spinnaren i ett träd på andra sidan ån. Nej. Så ingen mer spinnare idag. Istället så blir det som jag tror på mest, en sån här monkey brute med en jiggskalle. Fiskar riktigt sakta så här på botten. Jiggskallarna som hänger med, de är 10 gram i storlek 3,0 och 3,0 passar perfekt till såna här monkey brute som är 7,5 cm. Tar jag bara och trä jiggskallen längst fram så här. Och sen nu går jag på lite känsla. Någonstans där tror jag blir bra. Nu är det en tidsfråga innan första fisken är landad. Om jag kommer över här vill säga, varför ska det vara så mycket vatten i ån för tillfället? Varför ska det här vara så svårt? Måste jag balansera på en stock? Jävel! Det var nära ögat. Ja, men hur kommer jag över? Men vad säger, tar jag ett felsteg så kan det vara kört. Ja. Nu är det bara upploppet kvar. Ja. Framme på bästa stället. Om jag hade varit Edvin nu så lovar jag er att jag hade ramlat i. Eller ja, Edvin brukar alltid ramla i när man ska balansera ut så här. Men nu är jag på G igen. Fast det börjar blåsa lite nu. Så det är tur man har 10 gram. Var det en fisk där? Högst oklart. Där, fisk, äntligen. Och jag vet inte om det känns bättre. Det är svårt att säga med när man har ett nytt sånt här spö. Kan vara fin. Kan också vara lite... Ja, det är lätt. Ja. Nej, inte den största, men det är en start. Det är kul när man tror en sak och sen så testar man det. Och sen så är det exakt så som man tror. Spinnare, svårt att få fisk på så här när det är kallt i vattnet. Och sån här liten jigg, en sån här monkey brute. 10 kast tror jag max. Och sen så högg det på en borre. Det är ju inte den största borren, men det är en start för att fånga fler fiskar. Den här storleken, 7,5 cm, tycker jag är en storlek som alltid brukar leverera. Så bara kasta ut som jag gjorde och sen så är det viktigt att låta den sjunka till botten. Och då tittar man på linan och sen ser man när den inte sträcks upp längre utan den slackar upp. Då vet man att man är på botten. Och det händer där. Det var inte lätt idag. Jag kommer inte åt de platser som jag skulle vilja vara på. Så nu testar jag ett ställe som man inte behöver gå ner i vattnet på. Nämligen stå på en stubbe här ute. Svårfiskat, men jag måste testa någonting annat. Vass överallt här. Men nu tror jag att jag kan kasta ut det åtminstone. Där ja. Där har jag den. Jag har den. Nu börjar det roligt att landa den här. Ja, det för ja. En firre. Nom. Liten abborre som vill ha monkey brute. Inte lättfiskat idag, men kanske hittat dem nu. Jag tror inte det. Det var nog bara en slumpfisk som stod här. Men vi testar. I med den abborren och sen så ut igen. Om ni är nya på fiske och vill ha ett exakt sånt här kit som jag kör med idag, eller om ni vill bort det till present till någon som ska börja med fiske, så kan ni kolla in det på www.kanagratis.se. Kan också länka det i beskrivningen. Kan inte det här stället vara turstället då? Att alla abborrar i hela ån har samlats på det här lilla stället. Där. Den här är lite bättre. Vilket hugg det var. Kände det, bara smaka till. Ska vi säga, den här är bättre, helt klart. Vad den fightar. Här har vi den. Fy, vilket hugg. Kände det, även det var en lånlina så bara kändes det typ rakt in i ryggmärgen. Nej, jag kan nog lyfta här i. Ja, där. Titta, vilken fin borre. Ska jag bara komma upp här utan att trilla i? Ja, det gick bra. Det må vara slött fisk idag, men när det kommer en sån här abborre från ingenstans är det ändå värt det. Kul fight, hårt hugg, allting. Ta och släpper tillbaka den. Se om det kanske finns en till abborre på det här stället i alla fall. Nu när jag har kört med den här utrustningen ett tag så kan jag säga vad skillnaden är. Och spöet, det är inte lika känsligt. Dessutom är det lite tyngre. Rullen, den är också inte lika skön att veva på. Och nylonlinan
är, ja, med nylonlina så har du inte lika bra kontakt med betet och känner inte huggen lika bra. Men summan och kardemumman så kan jag säga att det här ändå är ett riktigt prisvärt fiskesätt för nybörjare. Om ni vill se en till film när jag fiskar med nybörjarutrustning fast i gädda så får ni se till att trycka på gilla-knappen. Ju fler som trycker på gilla-knappen desto större chans är det att jag gör en sån i framtiden. Så tryck på gilla nu, bara smasha knappen. Där. Kom igen. Är den stor? Nej, den är pytteliten. Haha, men det hugger 2 på rad här nu. Den här tar jag bara och krokar av och lägger i här. Där, igen. Är det? Vad är det här? Jag trodde ju att det var skit på. Det är pyttesmå. Det här tror jag är en av de minsta abborrarna som jag någonsin fått den här lilla ån. Hej då med det. Man får ta det man får. Men en till sån där kilosabborre som jag fick precis innan de där småttingarna vore ju lite kul. Där, nej. Där är, nej. Är det de där små borrarna som är på och rycker paddlan eller? Där. Nu har jag en här till. Också en bebis eller? Ja, den kan jag lite större än en den var tjock. Kan vi bärslanda den här. Äntligen så har jag hittat lite huggvillefisk. Och det gäller verkligen att kasta ut jiggen i strömmen. Låta den hänga med. Och sen fiska super sakta. Inte göra för stora ryck. Och låta den vara väldigt nära botten. Där, sista. Nej, vad är detta? Är den större? Ja, den är nog... den var ju stor! Kände typ inte ens hugget. Den är fin. Kom igen nu. Nej, inte in i gräset här. Näckrossorna. Där har vi fisken. Och det här är helt klart, eller inte helt klart, men det här är största fisken för idag. Lite större än den där fina som jag fick tidigare. Nu är det bevisat, även om man köper och kör med en billig nybörjarutrustning så kan du få stora och fina fiskar. I med den här så tar vi avslutar det här nu. Som sagt, ifall ni vill se en till video när jag använder nybörjarutrustningen efter gädda, tryck på gilla-knappen. Ni kan också prenumerera och följa oss på Instagram, länkar i beskrivningen. Sen har vi startat andra YouTube-kanaler världen över. Kolla till exempel in Tim från Frankrike när han fiskar gädda här i Sverige. Och sen 18-20 mars så har vi Sportfiskemässan. Den vill ni inte missa. Och inom snar framtid så kommer vi på Kanalgratis starta en podd. Håll utkik efter det. Så har ni det så bra medan jag har nästan på att blåsa iväg här i stormen. Det tur jag har bra väder. Tja! Nej, kläder menar jag. Tja!